Tjena, tjena! Välkommen än en gång till min kanal My Thousand Miles TV. Idag är jag i provinsen Chainat som ligger ungefär 280 kilometer norr om Bangkok. Och här i provinsen Chainat ska jag besöka en fågelpark. Det är en fågelpark som heter Chainat Bird Park och den är känd för att ha den allra största fågelburen i hela Asien. Så vi ska in här och kolla vilka fågelarter vi kan se. Det finns över 100 fågelarter här i Chainat Bird Park och en av dem är den här vackra påfågeln precis framför mig här. Se hur vacker den är, påfågeln. Och den bara går runt här utan större bekymmer. Korsar gatan och hälsar på folk. Och här finns det sån här minibuss man kan ta runt hela parken om man inte orkar gå själv. För det är ganska stor park den här. Och i den här delen av fågelparken så har vi de här över 60 stycken mindre burarna med olika sorters fåglar. Och när man går runt här så är det ganska skrikigt minst sagt. För alla fåglar som kan skrika, de skriker ju så mycket de kan. Som de här undulaterna. Och här har vi en tukan. Hej hej! Och här har vi en av de största höjdpunkterna i parken. Och det är en Saurus crane-fågel. Och det är Thailands största fågel. Och det ser vi här. Ståtligt. Grått. Och väldigt fint att kolla. Titta, titta! Den hoppar runt. Hoppar runt i buren. Två stycken finns det här att beskåda. Och här har vi den. Asiens allra största fågelbur. Här. Nu ska jag gå in här och se vilka fåglar man kan se här inne. Och där uppe har vi en påfågel. Där, i den här jättelika buren. Putsar sina fjädrar. Så jag har hittills bara sett påfåglar i den här jättelika buren. Inga andra fåglar än så länge. Men jag hör ljud som inte är från påfåglar. Så det finns ju fåglar här också. Men tyvärr så har de inte syns till ännu. Där har vi ett flock. En flock med pelikaner. Och så har vi den stora där. En jättestor pelikan. Så här ser det ut inuti Asiens största fågelbur. I parken har vi även ett äggmuseum som visar fågelägg i olika storlekar. Vi ska in här och kolla nu. Här har vi en intressant sak i utställningen. Det här visar världens största ägg respektive världens minsta ägg. Så det här världens största ägg är från en fossilerad giant elephant bird som är världens största ägg. Och sen har vi en fågel som heter ruby trouted hummingbird som är världens minsta ägg. Och så jämför vi världens största och världens minsta. Vilken skillnad, va? Förutom fåglar så finns det även jättestora leguaner. Stora ödlor här i parken. Till exempel som den här som solar sig kanske en meter ifrån mig. Titta på den här. Den här stora leguanen. Två stycken som korsar. En gröna där borta och så har vi en bruna där. Så det är fåglar och det är leguaner i den här fågelparken som byggdes år 1983. Och den här fågelparken, det är faktiskt
provinsen Chainats största turistattraktion och även inkomstkälla. Ni som har varit här i Thailand har säkert sett de här monitor lizards, de här stora ödlorna runt om i stan, speciellt i parker där det finns vatten och dammar. Och jag måste säga, här i Chainat Bird Park ser jag en av de största monitor lizards jag någonsin har sett här i Thailand. Titta på den här. Där ligger den, precis framför akvariet här i parken. Den där är en bjässe, ska jag säga. Titta på den. Väldigt skräckinjagande. Aldrig sett så stor. Helt sjukt. Och så här ser det ut inne i akvariet i fågelparken. Så det är inte bara fåglar och ödlor. Här finns även ett akvarium. Titta på den här stora fisken. Den ska vara ätlig, den här. Och här bakom mig i akvariet här har vi en av de godaste matfiskarna här i Thailand. Det är spotted featherback fish. Och när man pratar om fiskbullar här i Thailand så är det köttet från just de här fiskarna det görs ifrån. Grejen med den här akvariet är att de vill visa upp alla fiskarter som finns i floden Chao Phraya som rinner igenom Bangkok. Här kan man göra så här, upp och sen över till andra sidan. Så. Ja, så är mitt besök här i Chainat Bird Park slut för den här gången. Och det har varit ett väldigt bra besök. Intressanta djur, inte bara fåglar utan även ödlor och fiskar. Inträdet till det här stället kostar bara 60 baht för vuxna och 30 baht för barn. Så att det är väldigt värt pengarna när man tittar på det. Och här kan man spendera en hel dag med familj, med barn. Och har ni tid över här i Chainat så besök Chainat Fågelpark.